Nu ska jag göra en potatisgratäng. Då lägger man smör i botten. Och lägger man den så. Fan, den är ju stenhård den här jävla potatisen. Så länge det smakar gott middag så är det ju perfekt. Smakar det skit, det är inte roligt. Men jag är ganska säker på att det kommer att smaka jättegott. Jag är inte så dum som man tror. Så. Det är ju magiskt. Om man kan lägga i hälften av det som är på receptet, tycker du det är okej? Jävlar, jag har glömt laxen för fan. Lägg 4 tinade laxbitar eller torsk i en ugnsform. Det har vi här. Jag hade ett recept där det stod allt. Jag tycker att när man gör fisk så måste man ha mycket krydda på. Chili. Så. Så. Sen 3 stycken knasgrönsakstärningar. Vad fan ska de bara då? 3 dl lite grädde. Okej. Okay. Nu jävlar blir det enda grejen. Ska vi se här. Så. Det stod ju att det skulle vara 2 buljonger enligt receptet. Men jag tog en extra. Så jag tänkte det blir väl lite mer sprakande om man tar en till. Kommer det bli så jävla gott. Sen lägger man på den lite så. Han ligger i laxjäveln, fy fan. Han ligger och flyttar. Det är jättegott. Tänk dig, vad fin den är när den kommer ut sen. Vad hände? Nej, det var ingenting. Går det bra? Ja då! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Vad är det som händer? Nej, det var ingenting. Skit i det. Men det blir gött ändå. Lite sås. Går det bra? Jajamän, det är kanon. Ja, bättre än så här blir det inte. Mm. Vad är det som ligger på? Det är buljongtärningar. Buljongtärningar? Jag trodde att de skulle smälta, men det gjorde det. Buljongtärninghjärtat har man ju typ i en sås. Ja. Det är Håkan som har gjort receptet. För det här var ju... Det här var jävligt salt. Mm. Ska du skylla på Håkan? Nej, det var salt som helvete. Älskling, det var inte meningen att det skulle bli så salt. Jag kan inte erkänna att det var fel just då. Och nu när jag har hört i efterhand hur man ska göra det här med buljong så fattar jag väl att det var lite fel. Jag ser fram emot nästa middag väldigt, väldigt stort. Tjena, var Glenn. Och Anton. Gillar ni det här klippet av Hyséns så tycker jag att ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Och vill ni se hela avsnitt av Hyséns så får ni klicka in på Dplay. Ha det gött! Ha det skitgött! Hej! Hej!